Ja, all plast kan återvinnas och näringslivet vill det också. Men då måste vi investera i en ny återvinningsteknik som kallas för kemisk återvinning. Den innebär att plasten bryts ner till sina ursprungliga molekyler som vi sedan använder för att tillverka helt ny plast av högsta kvalitet. Idag återvinner vi bara runt 15% av all plast i Sverige. Resten blir till värme och energi. Men med rätt politiska förutsättningar så kan vi faktiskt sluta bränna plasten och istället återvinna den.